Förra gången i Robot Wars fick vi se Chaos 2 återvända och vräka undan allt motstånd. De tog varje tillfälle som bjöds och oavsett utmaningar så vann de. De har gått vidare till semifinal och idag ska vi plocka ut ytterligare en semifinalist. Vem det blir får vi snart se nu när vi ger oss redo för krig. Robot Wars är tillbaka igen nu för att underhålla och förskräcka. Vi har ett helt gäng med tävlingssugna robotar idag som ska mötas och slåss på blodigt allvar. Men det är ändå bara lek. Lek och lek. Tänk när hela publiken bara sitter och sickar. Pitt, pitt, pitt och får massa kastrationsångest och jag blir rädd. Du menar i slutet av varje race när de vill att den förlorande roboten ska bli nedkruffad i den där gropen utav husrobotarna? I gropen, eller som vi säger, pitten alltså. Tänk vad jobbigt när alla bara skriker och skriker och skriker. Vet du, jag vill ju in på arenan och titta hur det såg ut, men kom inte in där. Det är livsfarligt att komma in där. Det flyger metallbitar, järn i 100 kilometer i timmen. Det är eld. Det är fullt kaos där inne, men det gillar jag. Det passar mig som en handske. Kan tänka mig det. Idag så har vi 6 stycken nya robotar som ska försöka ta sig till semifinal och vi låter tävlingarna börja. Tredje rankade Racer möter Robot Chicken och Velocirippa. Och sen har vi 19 rankade Pussycat mot Million Bug och Reptiron. Nu ska vi ner till Depon och Julia Reed. Okay, here is Velocirippa, the guys from Nottingham. Hi guys. Howdy. Now, this robot apparently uses technology of the future, the technology of cars, because if it's rolled, apparently it will always end on its wheels. Well, good luck to you guys. Stiff competition here today, though. Yes, there is, but Razy, you know, can you tell him it might be his final conflict? Ooh, fighting talk. I will tell him indeed. Good luck to you guys. Now, the next team are Robo Chicken. The first time in London, I think. And here we have a Razor. Oh, with your lucky mascots on top. Yeah, there they are. How are you doing, guys? Very well. How's the arm going? Because this is what let you down last time, isn't it? You pinned yourself to the floor of the arena. Working perfectly. All Yeah? redesigned Yes. and sorted. Little valve got stuck. They're not going to stick this time. Now, Velocirippa think it might be your final conflict. No way. No chance. We're They're here for just some scared. battles. They're just talking any sort of gibberish because they're so scared. Well, it's their third wars and third time lucky, guys. Alrighty, this is it, folks. Fighting time. Let the wars begin. Utmanare hit nummer 1. From Bull, seed number 3, Razor. 80 kilo tung är den med ett fruktansvärt vasst vapen med ett tryck på 9 ton byggd helt i aluminium och stål. De innehar den internationella ligatiteln och nästan allt annat också, förutom huvudtiteln. Racers hydrauliska huggtand kan göra fruktansvärt stor skada. I det internationella mästerskapet krossade de i stort sett allt motstånd och de vann bucklan i den tävlingen. Men under det tredje kriget så firade de segern allt för tidigt, fastnade helt enkelt i arenagolvet och det var en inbjudan till husrobotarna att komma fram och förstöra dem. Hi, my name's Ian Lewis, team captain of Team Razor. I'm Simon Scott. And I'm Vinnie Kirk. And we're back with our terrible, vicious-looking machine, Razor. Still with 9 tons of squeezability, we're here to trash some more robots. And claim our prize this time. From Nottingham, the Velocirippa. Velocirippa är tillbaka i huvudtävlingen med vässade bakre och främre gafflar. Väger 78,9 kilo. Har en startmotor som drivkraft. Förra gången, det tredje kriget som TV4 visade, så hade man ju en fotbollstävling där Velocirippa var med. Det må vara hitets minsta, men det spelar absolut ingen roll om man är skicklig. Vi får se hur det går för Velocirippa i huvudtävlingen den här gången. Hello, my name's Trevor Wright. I'm the captain of the Velocirippa team. This is my teammate Tony Hillier, and this is my son Matthew. We're back with Velocirippa to fight another war. Its main weapon is a front and rear spikes that are made from 8mm armour plate. It's powered with a 12-volt starter motor. Because it only has one single motor,
Unlike other robots which have two motors, and they use that to steer them, this has power steering on the front. The motor comes from the window winder of a Mondeo. The reason for the power steering is that the servos aren't strong enough to move the wheels with the weight of the robot. From Tiverton in Devon, Robo Chicken. En briljant skapelse från det lufttrycksdrivna kycklingnäbbsvapnet till ögonen som är gjord av flotörventiler från toaletten och sen tuppkammen som är gjord av en gummihandske. Hi, I'm Jason Snow, team captain. Here's team member Alec Dick. Hi, this is the poultry-powered Pekka. This weapon is designed for causing maximum damage to soft body panels. Here is Farron White. Hiya. This at the back here is a poultry flipping device. This we hope will cause mayhem in the arena. Roboteers, stand by. Här är de då. Racer med lagkaptenen Ian Lewis, Simon Scott och Vincent Blood. Robochicken och kaptenen Jason Snow i mitten. Och sen Velocirippa, lagkaptenen Trevor Wright, hans son Matthew och Anthony Hiller. 3, 2, 1. Activate. Racer längst upp i bild verkar vara den som är sugnast att attackera. Han ger sig på Robochicken direkt. Och du, där är han framme med näbben. Det är bra så. På där Racer! Ja, det verkar som om Robochicken kommer att få ett hål i örat här innan det är klart. Där kommer också... Den lilla soptunnan som jag kallar den. Velocirippa är nu nästa att bli antastad utav Racer. Racer som har lite svårt med manöverförmågan här. Du ser Racer, den är fruktansvärt stark. Alltså, han lyfter ju nästan lilla rackaren där. Man har ju fruktansvärt stora hål i de andra karosser också. Här är det dags för Robochicken att få känna på den här 9 tons spetsen som sitter längst fram på Racer. Ja. Och, aha, det börjar grillas också. Ja. Hugg. Oj, jag grillad kyckling är på gång kanske. Racer lyfter Robochicken nu, flyttar den framåt i ringen. Han är otroligt stark den här roboten. Grillad kyckling! Kom igen! Go! Jaha, han smet. Här har vi reprisen igen då. Ja, jag ser, den är stark. Enormt stark Racer där. Och jaha, nu blir han bortkörd. Jaha. Han smiter! Ja, kycklingen kommer loss där. Det kan inte vara speciellt hälsosamt för den att hänga i spiken på Racer där. Nu är den i alla fall loss och är ute på banan igen. De där ögonen som sitter på Robochicken, vad säger de om? Du, de har ansett att de ligger ju det är sådana här flotörhus som ligger i toaletterna. Varför känner jag en sån? Ja, vi har haft mycket stopp hemma. Jaha, nu är han på där igen, lille med näbben. Kross! Ja, men titta! Vad är det som händer? Stackars kyckling! Oj, där reser sig också! Nu är det krig! Racers näbb är fruktansvärt effektiv på Robochicken här som har stora hål i karossen. Och det verkar som om det är... Jaha, titta! Nu har han aktiverats! Dead metal. Nu kommer han ut och så käftar han framme där. Oj, stackars! Velocirippa är också där och visar upp sig lite grann. Dead metal får ingen riktigt bra tag där om Robochicken och Racer ger sig nu istället på den andra. Velocirippa, den tredje roboten ute på banan och Racer får ett fruktansvärt bra grepp med den här näbben. Ja, jag tycker det ser ut som en arg soptunna. Men vet du Rönnled, han har aldrig använt vapnet. Jag frågar varför? Ja, där smittar han undan i alla fall och blir stående mot väggen. Kan den ha problem tro? Ja, det är väl säkert nerverna. Den ser inte ut att röra på sig av egen kraft i alla fall. Velocirippa har stora problem just nu. Står emot arenaväggen där. Står han still för länge så han utslut. Aha, Sir Killalot kommer där och tar hand om den och paketerar den förhoppningsvis. Sergeant Bash är där också, då har han problem. Han är inte ensam, nej. Sir Killalot med att ta hand om Velocirippa. Kolla här, Sir Killalots gripklo. Så ja. Upp, ja, ner. Velocirippa går mot en säker död. Där är den borta. Racer och Robochicken är vidare. Och vår kollega Craig Charles på balkongen. Well, Velocirippa is out. First but Killalot as he puts him in the pits. Razor and Robochicken go through. Oh, how do you feel? A bit gutted. Good fight though? Yeah, it was. Look at that hole. It missed everything underneath. I can't. But that one, the little one, went straight through the steering, and that was it. All I got was forwards and backwards. Oh no. I tried to bounce off the walls to get some steering, but that was a lot. But I set a target this year getting on the show, and I'm a bit gutted, but I've enjoyed it all the same. Velocirippa är borta, Racer och Robochicken vidare och i nästa fight möter vi Pussycat som är väldigt omtyckt med Lian Buggy tillbaka och sen Repteron. Jules träffar de inte på. The Repteron team from Gloucester are working very hard. Looks like they're
pretty busy there, and it's their first war, so I think we'll leave them to it. But they've got a nasty-looking circular saw in there, which is making my skin crawl. And here we have personal favourites of mine, Millie-Anne Bug. Hi, guys. Hiya. She's got her hair back for these wars. That's right. Excellent By news. popular demand. Yeah, is she a natural blonde? Yes. They all say that, don't they? And here we have Pussycat, which looks nothing like a pussycat. Why is it called that? Because it always lands on its feet. Oh, I see. Very clever. And you got disqualified from the last wars, didn't you, because of your circular saw, which blew up. Yeah, it blew up. And are you safe for these wars? Yeah, it bends before it breaks. Ah, good. But please go easy on my friend Millie-Anne Bug. Yeah, we'll try to. Yeah. He's got war in his eyes. Utmanarhit nummer 2. From Gloucester, seed number 19, Pussycat. Pussycat, ja. Strax under 80 kilo väger den. Har elmotorer som driver den och ett blad längst fram som vapen. Och den här roterande klingan hade de ju problem med förra gången de var med. Där den till slut lossnade från roboten helt och hållet. Och laget blev till slut diskvalificerade. Nu har man uppdaterat vapnet. Och det kommer förmodligen att funka mycket, mycket bättre denna gång i Robot Wars. Hi, I'm David Gribble. I'm the driver of Pussycat and the best driver known for Robot Wars. Hi, I'm Rob Bettington. I designed Pussycat's blade and control it. Hi, I'm Al Gribble, father of Dave and the builder of Pussycat. This here is Caster, and Pussycat normally uses this to run on. In a normal running situation, she runs like this. We get 24 brake horsepower generated in the wheels, and this can accelerate with the power of a small motorcycle. And wheelie, like this. From Leeds, Millie-Anne Bug. Ser ut som en bil på släp, ungefär 4 stycken 750 watts motorer och den är skottsäker och har kevlarhår. I den förra säsongen var de med och tävlade med Millie-Anne Bug. Dessvärre var körskickligheten inte den allra bästa för den här roboten och det här laget, och det visade sig också genom att de körde själva rätt ner i gropen. Hi, I'm Jerry. This is Liz. Hi. This is our little baby, and that's his. Hi, this is Millie-Anne Bug. Basically, unmodified from the last war. I was knocked out for driving down a pit, so I've come back to try and get through again. We've got 4 powerful motors, some big spikes, and she still articulates. From Dry Rock in Gloucestershire, Reptyron. Ännu en gång en farlig klinga som vapen. Vändradio på en 5-åring, lätthanterlig vikt. Marktillgång kan varieras från 5 mm till farliga 2 cm. Hi, I'm Gordon Townley. This is my brother Stuart. Hello. This is our robot, Reptyron. It has an aluminium chassis, it has a circular saw running off a chainsaw engine, which runs up to 9,500 RPM. Inside, we have 2 powerful 12-volt motors which drive the front wheels. Roboteers, stand by. Här står de 3 utmanarrobotarna redo. Pussycat, Alan Gribble, Robert Bettington och David Gribble. Millie-Anne Bug med Filing Warren från Leeds. Reptyron från Gloucestershire, Gordon och Stuart Townley. 3, 2, 1. Activate. Pussycat, min favorit i det här hitet, och den ger sig på Reptyron alldeles på en gång. Jag tycker att Reptyron verkar häftigt, tycker jag från början. Men får se... Oj! Kolla! Och det rinner någonting från Reptyron, här får vi se det igen. Jaha, det är bränsleledningen som har gått läxa. Jaha, bensin. Det här kan bli farligt. Ja, det brinner ju en del på arenan och frågan är vad som kommer att hända nu om till exempel Sergeant Bash kommer ut med sin eldkastare. Där har vi Sergeant Bash. Där uppe är han ute. Jaha. Oj. Nu är det på gång så. Nu är det brand. Fire. Här har vi repris på det igen när Pussycat ger sig på Reptyron och knuffar fram honom mot Sergeant Bash. Och Bash han är inte senare än att han kommer ut och sprutar eld. Nej. Man har ju sett att det läcker bränsle om den här Reptyron och den lär väl inte leva speciellt länge nu. Nej, den står där den står, Reptyron. Här har vi Pussycat igen. Kolla nu ger den sig på Millie-Anne Bug istället. Millie-Anne Bug får en rejäl smäll på ett av däcken. Jag tycker den ser ut som en BH från Trinidad. Ja, den kör inte speciellt bra nu med den där smällen. Kolla här.
Och bra smäll, bra Pussycat! Nu ramlar den nästan över det. Vet du vad som är svårt när det gäller med Pussycat? När den åker åt ena hållet så får de styra åt ett håll. Sen när den åker åt andra hållet får de styra tvärtom. Det är svårt. Repbot in och knuffar till, eller i alla fall släcker elden som finns just nu på Reptire. Millian Bug vill skada lite extra medan Pussycat kommer bakifrån och också smäller på Millian Bug. Skadar faktiskt karossen lite grann, mot den skottsäker den. Ja, den var ju skottsäker. Den där går ju att köra sönder lätt som helst. Jaha, nu sprutar vi lite sånt där så att vi ska släcka eld. Jaha, nu kommer Shant ut också. Nu kommer ni få hugg, grabbar. Håll i flintar och löständer och allt. Det gör inte saken enklare om Millian Bug ställer sig på högkant. Här har vi Reptyron som nu ansats väldigt hårt utav Sergeant Bash. Kolla klon längst fram. Ja, i sargen där så finns det en såklinga också där. Ja. Mycket intressant. Pussycat och Millian Bug fortsätter kämpa med varandra. Han har ju en väldig möjlighet att åka åt alla håll, Pussycat. Det är det han kan och då får grabbarna där uppe som kör lite problem när den vänder åt ena hållet, som jag sa tidigare. Reptyron placerad på arena-flippen utav Sergeant Bash. Hem till Gloucestershire slicka såren. Well, Reptyron torched and unceremoniously flipped. Millian Bug and Pussycat, they go through. Yeah, lucky hit on the fuel tank, and that was it. We're up in flames. Oh, because you had your eye on the Pussycat's nice soft tyres, I remember. Yes. We didn't get that far, unfortunately. Oh dear. But you're coming back next wars. Definitely. Vi får hoppas att vi får se bröderna igen. Reptyron borta, alltså Pussycat rankad 19 och Millian Bug vidare till semifinal. Som ser ut som följer. Racer 3:e rankad mot Millian Bug, Pussycat rankad 19 mot Robochicken. And for round 2 we have our lineup. First of all, should we start with Millian Bug? Because they're very pretty. She's got her wheels back on. There's a brand spanking new wheel there. Still got her hair. We haven't lost that yet. No, it's still on. We're on the second round, but it's up. I've seen this thing in action, so we'll give it our best shot. Yeah, and avoid the pits. Okay, yeah, I'll avoid the pit. Yeah, that was your fault in the last one. Yeah, wasn't thanks it? for that. Straight into the pit. Well, you were doing so well as well. Anyway, good luck, guys. Thank you. Hello, the Hiya. number 3 seed. That's us. So, do you bother with tactics for a battle like this, or am I being a bit rude? No, you just push the male fend apart and grab hold of them. Oh. He's got me on video from last year saying I'm going to bust this bug, so it looks like I'm going to get the chance to. Programsemifinal nummer 1. Roboteers, stand by. Ja, här har vi Racer med dess fruktansvärt starka näbb mot Millian Bug med kevlarhåret. Jag fattar inte vad den har för vapen riktigt. Den har ju ingen vapen alls. Det enda vapen det har är att den inte har något vapen helt enkelt. Den åker mest omkring och spelar Allan tycker jag. Det hela är igång. Racer ger sig direkt på Millian Bug. Vilket grepp! Vilket grepp! Det känner jag hans fruga brukar göra. Ja, Racer har ett fruktansvärt grepp på Millian Bug och penetrerar, gör verkligen hål. Perforerar skulle jag vilja säga, Millian Bug. Och lyfter. Oj, det brinner håret! Oj! Millian Bug, vad kan den göra? Jo, den kan försöka smita undan. Det blir inget lätt jobb. Racer hänger med utan några som helst problem. Det är bara att fly. Run! Jag tror att taktiken från Racer är att dela på den här roboten så att den helt enkelt stannar tack vare det. Ja, varför inte? Det kan ju bli en så kallad celldelning som man brukar säga. Jaha, nu har det slutat brunna i frisyren där. Ser ut som Roger Pontare nu helt plötsligt. Ett rejält hål har i alla fall Millian Bug i bägge de här halvkulorna eller vad vi ska kalla det. Nu ska vi se vad Racer har för teknik närmast. Han fortsätter att försöka dela på roboten och på så sätt få stopp på den i alla fall. För så länge den rör sig så är matchen igång. Jaha, och där står Jeff Warren, han som kör BH:n där. Jaha, stackarn. Och däcken lämnar Millian Bug ett efter ett. Där ser vi hur han lätt plockar bort däcket som är en riktig däckfantast kan man säga. Det blir nästan som julafton. Det är ju faktiskt så att Racer inte har lyckats få stopp på Millian Bug på något annat sätt än att helt enkelt plocka av däcken och nu ger han sig på nästa. Jaha, han bara gräver. Han går in djupt där som en kronofogde nästan och drar ut. Det är bra. Bra taktik. Fruktansvärt effektivt vapen från Racer där. Hjul nummer 2 är borta. Nu är det bara 2 kvar. Det är bra Janne, du kan räkna till 2. Ja, duktig vet du. Här kommer nästa.
Vi ser det hela från Chants kamera som ser på den här avrättningen på avstånd. För vi får nästan kalla det det. Spel mot ett mål. Ja, där åker tredje däcket. Jag kan räkna till 3 också. Ja, det är ingen tvekan om hur den här matchen kommer att sluta i alla fall. För nu rör sig inte Millian Bug längre. Chant står och avvaktar i bakgrunden. Tänker inte blanda sig i riktigt ännu. En av husrobotarna som alltså har kommit ut. Ja, men det här är kattens lek med räkan kan man säga. Jaha, titta nu reser han på sig och visar triumferande att han är bäst. Millian Bug helt borta. Chant tar sig an den här nu. Och Racer kommer tillbaka och är inte klar. Både Jeff och Jerry Warren skrattar åt det hela. De har ju förstått länge hur den här matchen ska sluta. Titta, nu kommer käftarna på death metal. Och såg! Nu ska det bara skäras med sågklingan. Förstöra! Nu är det förstörelse. Titta på Racer i bakgrunden också. Han har inte gett sig. Han vill på Matilda här. Ja, nu vill han på alla. Kolla Matildas kedja. Kedjan uppe på Matildas motorsåg i bak. Ja, men det kan han laga sen i pausen, vet du. The wheels come off Millian Bug's challenge as they face the awesome Razor's Edge. The winner is Razor! Well, when you're facing like a seeded robot like that Razor, which is fairly awesome, what's going through your mind? What was your plan? How do you think you could win? Let's get this over as quickly as possible. If you'd have had any mobility, you'd have gone straight for the house robots to get it over quick. Well, all your wheels came off. Well, I think they were picked off by this lot. They were picked off. Very clever. Some terrible damage done as well. Yeah, but it's been entertaining damage. Do you think you can rebuild that robot? Or are you just going to throw it away and start again? This is the excuse I've been looking for to make a new robot now. I think we'll come back with something different, probably. But we've enjoyed ourselves while we're here and had a great time. Thanks, lads. Well. Oh, Craig. We feel a bit guilty. Well, it's like a lamb to the slaughter, wasn't it? What can I say? It wasn't big and it wasn't clever. It was just pure bullying, really, wasn't it? He egged us on. Yeah, my fault. I said let's pick him off. It'd be like pulling the legs off a spider. Well, you seeded 3. You seeded 3. The smart money's on you, though. Do you think you can go all the way? Well, we're giving our best shot. And you haven't broken down yet? No! Yeah, world first. It's not bad. Ladies and gentlemen, let's hear it for Razor! Bort med Millian Bug, tredje rankade Racer till programfinal. I den andra semifinalen ser vi Pussycat rankad nummer 19 mot Robochicken. Racer, de har mycket träffat. Tjena, nu är jag här nere i pitstoppen som heter där alla robotar, där de byggs ordning, de fixar och donar. Det är en del som har gått sönder. Här har jag en av mina favoriter, Racer. Hello. Hello. Hey. This is a Racer. Can't talk about it, yeah. This is a heavy one. It's heavy. It's an 80 kilo machine. Electric drive. There's a Golf Caddy motors. Fan cooled because we burn them out because they get incredibly hot. We melt all the wires and everything. Got a big hydraulic pump there. Starter motor running it. Developed 9 ton in the Ram. No kidding. No kidding. That's 3 tons per square inch on that little bit. That's heavy. It's pretty handy. Where do you come the name Racer? Where do you find it? That comes from raised to the ground. Raised it's to an the odd, ground. Bit of an odd term. Where stuff like buildings are raised to the ground. So Okay. It's Razor. Complete destroyer. I heard you have won a lot of prizes. We've won a few. Yeah? Can you tell about it? Oh, which ones do you want to know about? I see there you have one. Yeah, 2 design awards. First World Championship, the Pinball Wizard, the International League, and a Kent Challenge Trophy. Okay, so this is a winning monster. It certainly is. Yeah, thanks for the chat. All right. And good luck. Thanks a lot. Thank you. I need luck too. Do you have some coffee? En riktigt fräck robot det där, och en del robotar är ju faktiskt rent ut sagt fula. Men de verkar ändå otäcka och effektiva med sina vapen ändå. Men den här Racer, han är ju faktiskt både elak och dessutom skitsnygg. Jag tycker laget har någonting att vara riktigt stolt över. Ja, det har du rätt. Alltså, Racer, det är en riktig min-maskin. Alltså, tänk när han kommer med sin näbb och trycker på med flera tons kraft. Det är ingen lek. Jag rekommenderar inte att stå framför den. Nej, tänk dig själv att få 9 tons tryck på en lillfingernagels yta. Det kan du fundera på nu tills vi är tillbaka efter det här. Stanna kvar.
att erbjuda. Vi ska bland annat se hur det går för Mickes nya kompisar i Racer-teamet, om de klarar sig vidare till semifinal. Ni ska även få se ett litet inslag hur det kan gå när man lär känna de här husrobotförarna lite för mycket. Men nu Micke, nu är det slutsnackat. Nu ska vi sätta lite fart på den här tillställningen. 3, 2, 1, aktivera! Aktiverade är vi naturligtvis från den första programsemifinalen. Vet vi att Racer har gått vidare 3:e rankad. I den andra som vi strax ska se, Pussycat 19:e rankad mot Robochicken. Robochicken. Is the chicken gonna chase the cat or the cat chase the chicken or what? Who's gonna come first? It'll be us. It'll be us. You. No problem. We survived Razor. We'll survive a lesser mortal. Fighting talk. But it is actually a chicken, isn't it? Because what it does is it attacks from behind. So it's a coward. It doesn't reveal its weapon. There's nothing cowardly about our chicken. How's your cutter working okay? Because I know it exploded last time. Fine? Absolutely perfect. And strategy? Strategy? Go in and kill him. Programsemifinal nummer 2, detta till publikens stora glädje. Först har vi ju Robochicken till höger. Jason Stowe, Farron White och Alex Dick. Roboteers, stand by. Pussycat i den andra ringhörnan. Där har vi Alan Gribble, Robert Bettington och David Gribbett. Hitet är igång. De 4 husrobotarna finns i respektive hörn. Dent Metal, Shunt ser vi längst upp i bild. Pussycat jagas lite grann utav Robochicken till att börja med. Pussycat med sin fruktansvärt farliga snurrande skiva längst fram som är lite oregelbunden för att göra så stor skada som möjligt. Jag ser att flippen har ju hakat upp sig lite där på Robochicken. Det ser inte bra ut. Men har den där flippen egentligen någon verkan på Pussycat? Ser inte så ut. Du ser Pussycat håller sig lite på avstånd här medan Robochicken kommer in. Han vänder runt Pussycat. Hålla här nu. Åh, titta! Där ryckte ett öga på Robochicken. Där kan ni se hur lätt han förstör ögat. Alltså en katt har ju 9 liv. Jag säger att den här kycklingen behöver ju 40 liv. Alltså det här är ju kattens lek. Med sitt byte helt enkelt. Pussycat fortsätter att attackera Robochicken. Robochicken som börjar få ordentliga skador i sin kaross nu i det här laget. Jag tror nästan också att de har lite problem att ta sig framåt där. Undrar om den går med båda motorerna som driver bägge hjulen. Ja, än så länge flyttar den på sig där inne på arenan och då är ju tävlingen fortfarande igång så att säga. Står den still för länge, då är det hela över. Ja, står de still i över 30 sekunder så är de helt borta. Det är bara ut från banan. Jaha, där är ett stort hål igen. Fruktansvärd styrka i den där snurrande skivan längst fram på Pussycat. Robochicken börjar se lite rufsig ut i pälsen om man säger så. Ja, han är enögd och det är inte kul att vara det på den här arenan kan jag tala om för er. Nu är det så att Robochicken bara driver med ett enda hjul. Ser du att han drar han mot sargen där? För han vill förstöra, han vill göra det lite mindre så det ska se ut som en linjal. Kan jag tänka mig, för de här grabbarna, de är ju tokiga. De är vansinniga här Pussycat-förarna. Imponerande styrka också hos Pussycat att flytta Robochicken framför sig på det där viset. Det känns som om Robochicken-killarna också har förstått att de har förlorat den här matchen med tanke på leendet på deras läppar. De tycker det är kul, trots att de får råsmörj i den här matchen. Det har du rätt i, så. Och oj, där flög lite smådelar igen. Så. Det flyger, det är bra att de har skydd runt arenan. Tänk om den flyger ut på en människa. Oj. Jaha, nu är Sir Killalot inne. Nu kommer det hända saker. Kom igen. Sir Killalot ger sig efter den gula Robochicken. Han har en lans i den ena handen, eller på att säga hand är det väl inte riktigt, men en lans i alla fall. Och sen är det alltså en rejäl grip. Och där ryckte det andra ögat också på Robochicken. Vi såg det från kameran monterad på Sir Killalot. Nu är det dags att dra mot flippen, va? Är det så? Det skulle vara gott med lite kycklingkebab. Ja, så ja. Vänd om, Sir Killalot. Där. Oj. Nu ska han flyga, så då. Undrar om han har flygcertifikat. Vi får se. Ja, det var inte så långt, men det var ändå en bit. En rejäl rullning. Det var ungefär som Frank Andersson i hans bästa dagar. Ja, man gjorde en sån här grekisk romersk parterre. Jaha, nu är Chant inne också och klappar på som en gammal brännbollspelare. The cat gets the cream, but Robochicken has to cluck off. The winner is Pussycat. Come on out, lads.
these days, free-range farming is like, you know, very trendy. That was more like an assault and battery chicken, that, wasn't it? It didn't really go that well for you lads, did it? Well, we had a good go. Well, at first, when your flipper was working, it looked like, you know, you're in with a chance, but they've got some curious solar, haven't they? That's right, and wherever you flip them, they just keep on going. That's it, self-righting, you see, self-righting, you know, it can go both sides, so it's no good flipping them over, was it? Not much. Well, have you enjoyed it? Brilliant, yes. And, you know, the sartorial elegance that you brought to the show is most appreciated. Will you come back next time? Next year. All right, Robo Chicken. Well, the Pussycat Boys, you've got the cream. It's like a great big loving tonight on Robot Wars. Look at this, look at this. All right, let him put him down, Was you driving? Yes, I was. What was your game plan? Because it looked at first, though, he was quite a tough robot, didn't it? Yeah, I think it's one of the toughest we've come across so far. That saw's unusual, that sort of circular blade. What's that? Designed by Robert, the weapon man. You designed the weapon? But it seems to be better than the normal circular saws, because it can rip things a bit more, can't it? Shred it. Bigger surface area for the impact, so it tends to launch stuff instead of cut through it. A bigger surface area for the impact. Yeah, I understand exactly what you mean there. Ladies and gentlemen, let's hear it for Pussycats! Robo Chicken har klockat färdigt för den här gången. Pussycat vann tämligen enkelt. Ger oss följande finalfält. 3:e rankade Racer tar sig an 19:e rankade Pussycat. Vi får snart se hur det går. We'll see what damage we really got. Very little, I think. Yeah, we are digging Kevlar out of the wheels at the moment. It was a Millian secret weapon. But we're getting there. It'll be back together shortly. The motor's red hot. Is it? I mean, red hot. Yeah. It's a funny shape. It does tend to roll around the arena a lot. So it's getting a nip on it and giving it a squeeze and stopping that nasty disc going round. I think they'll be just as worried about us. We're number 3 seed. You see the damage already that we can do. It's going to be a good fight, I think, at the end of the day. Yeah, that's the trouble. Yeah, we got a clutch on here. It stops the motor stalling out, and it's been slipping a lot. It's supposed to slip, but I think the tension we put on it with the torque wrench is now has changed. The pads are worn down, so we're gonna have to tighten it up. And that's it. We're ready to run again. I finalen har vi alltså Racer, 3:e rankad mot 19:e rankade Pussycat. Så här tog sig Racer till finalen och gav sig på Velocirippa som sen brändes och inte kunde komma ur fläcken. Sen var det Millian Bugs tur, där kevlarhåret fattade eld, men en del av håret fastnade i Racers hjul. Det hade de problem med när de var i depån, tro mig. Hjulen, de slets av Millian Bug. Och så här plöjde sig Pussycat igenom finalen. Reptyron får problem direkt när bränsleledningarna kapas och man sätter eld på den. Sen var det Robo Chickens tur. Väldigt goda förlorare. Den tappade ett öga, förlorade hoppet och slutade som kycklingfärs. The Razor team looking quite casual. You've fried bigger fish than Pussycat, haven't you? We certainly have. We've faced some big monsters in our time. I tell you, I'm so impressed by your robots. Thank you. 3 tons of pressure on that tip. Right on that little point, right at the And end. that is like 3 enormously heavy cars. It is, yeah. It's not going to be a happy cat, is it? No. And you've got military aircraft sort of Yeah. technology involved here with the titanium it certainly wheels is. back there. Yeah, yeah. It's an incredible beast. And I hope it performs well for you. I'm sure Thank it you. will. Good luck. Robert, you're having a quiet moment. I don't want to disturb you, but what are you thinking? I'm just praying that we can beat Razor. They are quite an awesome feat to face, aren't they? Definitely. So we're praying that we're going to win. Is there anything else we should be looking out for? Well, we've now sharpened the 2 teeth on the blade properly with the angle grinders.
before we were doing it with a power file, and it should now do the job properly. From Bournemouth, seed number 3, Razor. Ian Lewis, lagkapten och designingenjör till höger, Simon Scott i mitten och trädgårdsodlaren Vincent Blood till vänster. From Gloucester, seed number 19, Pussycat. Lagkaptenen Alan Gribble till höger och han driver en ingenjörsfirma. 3, 2, 1. Activate. 5 av dessa 2 robotar ska gå till den stora semifinalen. Den första av dem i alla fall. Pussycat eller Racer. Pussycat verkar vara den mest aktiva utav dessa bägge 2 robotar i en mycket, mycket bra match som vi förväntar oss i alla fall. Det ska bli mycket, mycket spännande. Men nu ser jag en sak. Nu har det hänt någonting. Någonting med däcket har Pussycat gjort på Racer här. Nu står han still. Något har hänt. Där åker han in i sargen. Titta nu när Racer kommer, eller Pussycat kommer. Där slår han till någonstans och då blir den obrukbar. Racer har stora problem att komma bort från arenaväggen. Där står bara och tuggar med hjulen och kommer ingen vart. Och det här är ju ett olyckligt läge för Racer. Pussycat kan ju helt ohotad komma in bara och göra processen ganska kort, känns det som. Alltså jag lider lite med Racer. Denna maskin som har krossat allting hittills. De står här uppe, vad ska de göra? Stor favorit i den här omgången utav Robot Wars är den ju innan. Men det ser inte bättre ut än att det är Pussycat som kommer att gå vidare från den här finalen och ta sig vidare då till den stora semifinalen. Vi ser Ian Lewis där, han är irriterad, lägger ifrån sig kontrollen och är märkbart sur över att man inte kommer ifrån platsen där den står just nu ute på arenan. Nu kommer också Chant in. Och då är processen. Där gick vänstra däcket, nu är den helt borta. Nu är processen, alltså det här är ju en skräll av rang. Titta där! Vänstra bakdäcket är borta, då kan du inte göra någonting. Jag måste grina lite. Jaha, nu öppnas porten ner till pärleporten. Nu är det dags! Och här ser vi naturligtvis racerlaget mycket, mycket besvikna över det som har hänt. Det ena bakhjulet är totalt trasigt och roboten, ja, de försöker inte ens flytta den från platsen. De kan inte flytta den från platsen. Dead Metal kommer in och tar sina stora käftar, flyttar med Racer bort mot gropen. I alla fall vill publiken det, som skriker pit, pit, pit hela tiden här. Hej då Racer, hej då. Och där är det hela över. One of the biggest shocks of the war so far. Razor are out. The Pussycat's still got his 9 lives and he's through to the series semi-final. Come on, lads. Guys. Did it again. Look, you keep doing it. You keep breaking down. Yeah, but we went out in battle with glory. I know. Well, Ian's kind of thrown his toys out the pram. He's Yeah, too he's good gone to... down to check the machine out. He's really worried about the machine. Part of it was still running. Was it? Yeah. I mean, the thing was, I mean, you were the favourites there. You seeded 3. I mean, you're an awesome robot. But we're up against some good guys. Yeah, Good weapon. It is a good weapon. Yeah. That sort of That's what we wanted. That's what we it? wanted to see in Robot Wars was good weapons, and these guys have got it. You must be gutted, though. You must have thought this We could have are, been your but year. this is what it's about. You know, it's the It's fun. about competition, it's about battle, it's about Yeah. We look at it, well, we've won damn near everything else. Yeah. We just don't seem to do well in this one competition, but well. Never mind, Next guys. year. Next definite. year. Come on, I want you next year Yeah. back again, okay? Will do. Well, done, Razor, guys. let's hear it for them. Guys. Well, you heard the lads. That is an awesome weapon. It surely is. But, how did you immobilise it? You knocked the wheel off it or something, didn't you? Well, in the end, we knocked the back wheel off, but they were a sitting target. We just decimated them. I mean, I was gutted for them at the back because it's such a pretty robot. It's that a one, isn't gorgeous it? robot, but we were frightened stupid of it. You must have been scared when you got drawn against it. Oh yeah, yeah. You've come up trumps, lads. Well, everyone now is running scared of that peculiar saw. We can do it. Well done, young man. Yeah. Pretty good, isn't it? All right, well, you can ask for robot presents off Santa Claus, but you better ask for mercy on Robot Wars. Bye-bye. Nu ska vi kolla på han som sköter kameran utifrån arenan, bakom plexiglaset här. Så här ser det ut. Så går det till. Där är han. Hello? Is it difficult? Not particularly. It is. Is it difficult to do this? Not really, because the director's talking to the camera operator, who then tells
the grip. Sergeant Bash is naughty. No, he's naughty. Naughty boy. Naughty boy. Nu är det lite grejer på gång. Nu är han lite wild där. Wild och crazy. He's wild and crazy. Ja, nu har vi sett hur de sköter. Jag pratade heller med tjejen för att kamerakillen är en kille och det vill inte jag prata med just nu. Så att han står utanför och kör. Kolla här kamerapolisen. Han håller alltså i som en motorcykel. Check this out. There he is. There he is. The man, the myth, the concept, everything. Wow! Salazar! No! Wow, he's wild! Oh, come on! Na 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 na. Na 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 na. Lights up! Mamma, jag vill åka hem! Det där var bland det värsta jag har sett. Sir Killalot var verkligen förbannad på Micke och dessutom var publiken med på noterna när han kaxade sig mot den mest skrämmande av alla husrobotar, Sir Killalot på 200 kilo. Det var en av höjdpunkterna i England. När jag, som den eminenta journalisten, ska ner och göra ett seriöst reportage om någon som sköter kameran precis vid rälsen där och utanför plexiglaset. Vad händer? Vad händer? Jo, när jag står där kommer Sergeant Bash, sprutar eld mot mig. Men jag har tur. Det är plexiglas emellan. Hade det inte varit det så hade det gått åt Hälsingland. Och bredvid Sergeant Bash så kommer Sir Killalot och vill åt mig. Han känner en åtrå. Och jag också faktiskt till den här monstret, den här monstruösa kärleken som uppstår mellan han och mig, eller hon och mig. Där kände jag tillhör de här monstren, de här robotarna. Jag förstår. Du är precis som en robot och verkar ju rätt nöjd med det dessutom. Själv är jag så rätt nöjd med att vara utav kött och blod och jag längtar redan efter nästa vecka. Då ska vi bjuda på mer monsterrobotar in action. Var med oss då. Hej då! Some of us are gentlemen, some of us hold back. Now, if you're out of control, you don't just go for it, do you? There's a gentleman's agreement around here that we are kind of a bit hold backish. Now, we got 3 tons of pressure underneath there, and when we went against Millie Ambug earlier, we held back because we knew we were on top of these expensive pieces. And those guys, for some reason, they just were out of control after about 10 seconds, and then they just lay into it. There's a lot of my life involved in this machine. Here it lies. Den som ger sig in i leken får leken tåla. Nästa gång i Robot Wars möts de. Dietor rankad 21 och Firestorm 2 5 på rankinglistan. Må maskinerna gnissla, växlarna skära sig. Jag kan knappt bärga mig. Vill du bygga en egen robot eller är nyfiken på hur det går till? Jag går då in på Robot Wars officiella hemsida eller på tv4.se. Där hittar du regler och all information om hur man kommer igång. Detta plus massor av roligt för dig som är robotintresserad.